missade en detalj. Jag försökte göra det här så kronologiskt som möjligt. Under lördagen ja, påskafton så åkte vi, som jag sa, jag och Magnus Wiklund en sväng ner till Älvsbyn. Kan jag fortsätta prata så här eller? Ja, det måste, ja. Du får gärna. Och tingsrätten har i alla fall i sin dom funnit som skäl att döma mig att Magnus Wiklund har kunnat beskriva hur det är att vara passagerare i Elvis bil. För han beskriver det på ett sätt som gör att man kan vara förvissad om att han har befunnit sig i den här bilen. Och det har då i tingsrätten tagit som intäkt för att den här så kallade avvärjningsresan har ägt rum. Men tingsrätten har alltså helt bortsett ifrån den här resan som gjordes 3 dagar innan den påstådda avvärjningsresan. Och jag hävdar ju att de uppgifterna som Magnus Wiklund kommer med, alltså är från lördagen helt enkelt. Men att det färdades i Elvis bil. Och det är väl ostridigt dessutom. Så att, ja. Jag kan väl bläddra lite här samtidigt som jag fortsätter. Och... Men nu är meningen att du ska berätta. Om ja, men det är som jag säger. Jag var inte medveten om att hovrättens dom överhuvudtaget skulle referera. Nej, men du får ju möjlighet att argumentera under alla de här dagarna vi ska rättegång. Men just nu under förhöret vill du höra dig berätta. Gör så. Och då, om jag inte minns fel, så var vi då i de här trakterna sist då, för lunch. Och då är det så här att det är väl ostridigt att Magnus Wiklund befinner sig vid OK-macken. Och det är den som är precis bredvid E4, det är det första man har på höger hand när man kommer in i Piteå. Och jag anländer samma väg som de har åkt, man skulle kunna säga en hamburgare senare, jag tänker. Mitt ärende till Piteå, det är ju att åka hem till Susanne Nilsson. Och hon bor bakom den här OK-mackan. Jag tror till och med framgår av kartan när jag ser härifrån, så är det väldigt tydligt i alla fall att det finns som inga andra vägar att åka hem till Susanne. Så man måste åka förbi OK-macken, man måste sakta in där, man måste svänga in på OK-macken för att ta sig hem till Susanne Nilsson. Så ja, som jag säger, våra versioner går ju väldigt kraftigt isär ibland. Och ibland så är vi helt överens. Och här är vi helt överens. De befann sig på OK-macken samtidigt som jag kom dit. Och vi är helt överens om att jag åkte iväg en kortare stund och lämnade av någonting, säger de ibland. De här lådorna, säger de ibland. Eller Magnus säger det, rättare sagt. Min version är den då att jag åkte till Susanne och lämnade av den här madrassen och ingenting annat. Och det kommer vi att styrka att det var på det viset. När vi ändå har kartan här så kanske du kan visa för de som inte vet var OK-macken ligger. Jag ska nästan ställa mig upp. Jag behöver inte prata. Mår du? Det gör jag inte. Finns det någon? Nej, har vi någon förlängning? Kommer man inte iväg? Nej. Då ska vi se. Här är den vägen som går till Älvsbyn. Då åker man fram till här. Den här vägen som går här, det är det som kallas för gamla E4. Då tar man till höger. Det är för den här rondellen här. Då kan man välja vilken väg man ska åka till. Man kan köra upp fram. Då är det mot Nordjönässa eller ner den här vägen. För rondellen här. Då passerar man under E4. Så har vi då sådär här. Ser så här. Där. OK-macken. Där. Och det kan, jag kan passa på när jag ändå står här. Ungefär. Där. Den här bankomaten som kommer att bli. Lite talen också. Jag tror att det räcker med det. Mm.
Nej, jag kan inte prata samtidigt. Tack. I alla fall hos Susanne Nilsson så lämnar jag då den här nylonsäcken med den här madrassen. Den som tingsrätten tycker stämmer väl överens med Erlands beskrivning av en jutesäck som Erland beskriver som tung och hård. Och som Erland vid syn under hovrätten, alltså vid syn av den här madrassen, inte kände igen. Hos Susanne Nilsson blir en kortare diskussion också angående Li Lindströms hemnycklar till hennes lägenhet i Solna. Och för att göra en lång historia kort, vi kan göra en längre om åklagaren vill, så inser jag först där och då att Li Lindströms nycklar befinner sig i postlådan uppe i Visträsk. Och därmed så ändrar jag mina planer på att resa tillbaka, eller på att resa till Stockholm den kvällen. För jag tycker det är relativt angeläget att jag har med mig de nycklarna till henne så att jag kan göra ett avslut på det. Och det är ändå inte så besvärligt för mig att åka tillbaka från Piteå till Visträsk. Är någonting jag håller på att glömma här nu? Ja, man kan ju undra då hur det kommer sig att Magnus Wiklund och hans far känner till att jag inte åker till Stockholm den här kvällen. Jag skulle vilja vända på det här och säga, man kan ju undra varför, eller man kan ju undra, eller ursäkta, Magnus Wiklund och hans far kan väl undra hur det kommer sig att jag inte åker till Stockholm, för de har ju alltså då, eller åtminstone Erland ska vi säga med säkerhet, befunnit sig i Öjebyn 1942. Och det stämmer ju tidsmässigt väldigt bra med när jag lämnade Susanne Nilsson och färdas tillbaka den här vägen som jag visade nyss mot Visträsk. Då har jag alltså passerat Erland ungefär samtidigt som han själv befinner sig där. Och då kan ju de ha undrat hur det kommer sig att jag åker den vägen när jag ska till Stockholm. Då borde jag ju naturligtvis ha åkt från Åkomacken rakt upp på den här blåa E4 och sen rakt söderut. Men det gjorde jag som sagt inte. Jag åkte tillbaka till Visträsk och jag tror inte jag har så mycket mer att säga om tisdagen egentligen där. Om jag inte ska gå in på för mycket och spekulera om den här avvägsresan, vad som har påståtts och hänt. Det kan vi säkert ta detaljer fram. Det här är i alla fall min version över vad jag gjorde. Ja, och då är det onsdagen som vi är framme nu. Det är ju onsdag den 14, brottsdagen. Och anledningen till att jag dricker vatten är inte för att jag är nervös, utan jag är torr i halsen. Så ska vi se, onsdagen då. Jag ser, vad är det någonting jag glömt här? Nej, det är det inte. Ursäkta. Onsdagen så påbörjar jag den här, eller jag gör ett nytt försök på den här resan till Stockholm. Och jag föredrar att åka de här långa E4-sträckorna på 100 mil på natten. Så jag ger mig iväg vid 10-tiden. Jag vet att jag under förhör 2004 fick frågan när jag lämnade Visträsk. Och då sa jag vid 10-tiden. Och polisen kontrade då med att säga, exakt vilken tid åkte du då? Och då svarade jag exakt vid 10-tiden. Det behöver inte vara så att jag lämnar precis exakt vid 10-tiden, men någon minut före 10 var det definitivt. Men jag menar på att det är mera polisens ord, det här exaktheten.
Och det kan väl kvitta. Egentligen. På vägen ner gör jag, det visste jag väl inte då eller någonting sånt, men jag blev ju upplyst om det i samband med att jag var hörd och misstänkt, så gör jag ett försök att nå Magnus Wiklund. Och då blir jag positionerad strax norr av Skellefteå, Frostkåge tror jag det heter. Då är klockan ungefär 10:45. Det är väl viktigt att dröja sig kvar runt de här samtalen av flera skäl. Och jag tror att åklagaren kanske har lite frågor om det också. Men anledningen varför jag ringer Magnus just då är ur min synpunkt inte det är ingen dramatik runt det överhuvudtaget, utan jag sitter ju i min bil på E4. Det är väldigt glest med trafik, så jag sitter ju mycket i mina egna tankar kring bland annat den här vad heter det, potentiella affärsprojektet som sagt var, befann sig fortfarande i sin linda. En av vad säger, problemen som jag såg där och då var väl själva bolagsbildningen, vilken bolagsform som skulle vara intressant. Dast och ett aktiebolag är väl att föredra. Magnus Wiklund hade nämnt vid något tillfälle att han hade en möjlighet att ordna fram ett aktiebolag utan aktiekapital. Vilket innebär i stort sett att du köper ett aktiebolag för 1 krona. Och har i runda slängar ett år på dig att fylla upp det här aktiekapitalet som är, alltså det finns inte va? Men du måste väl inom ett år åtminstone ha fyllt upp det så att du kan klara en revision, en kontroll. Ja. Det var väl ett intressant sätt att lösa den biten på. Och det var det jag ville prata med Magnus om. Han hade ju i det här tillfället 2 mobiler, så att jag försöker väl en gång på varje telefon. Eller kanske till och med 2 gånger på en av dem. Och mer än så är det inte. Men i och med att jag blev positionerad utanför Skellefteå här, så försökte ju de här som ville sätta dit mig för det här och få det till att jag for med osanning här. Och hovrätten som dömde mig tyckte att det var styrkt till och med att jag har ljugit. Och min resa, alltså min avresa från Visträsk, eftersom jag inte kunde ha hunnit ner till Frostkåge på den här tiden som var uppmätt. Och då hänvisade man till en mängd omständigheter, inte minst, ursäkta den här lite irriterande, inte minst ett pågående vägarbetsbygge som hade varit. Och jag blev lite förvånad när jag läste det, för jag vet väl vad jag har gjort och inte gjort, så att det var ju direkt felaktighet att påstå att jag inte har kört den sträckan på den tiden. Så i min första, eller om det var andra, nej, första resningsansökan, så gjorde vi en egen, vad ska man säga, rekonstruktion av den här resan. Så gott vi kunde utan poliser och ändå för att på något sätt framstå som objektiva och trovärdiga. Så vi anlitade 2 personer från Älvsbyn, varav åtminstone en av dem var taxichaufför. Utrustade dem med simkort så att de under resans gång kunde positionera sig ifall det skulle behövas. Och gav dem instruktioner, kör från Visträsk till Skellefteå.
kör normalt, det vill säga en taxichaufför kör ju inte så som trafik, vad heter det, hastighetsbegränsningarna stipulerar, utan de kör betydligt snabbare. Och det är ungefär så jag också kör som en taxichaufför då. Och de gjorde den här resan i alla fall och gjorde det de skulle. Och det som är intressant kan man väl säga, det är det att när de kommer fram till den här punkten i Frostkåge så kommer de faktiskt fram på minuten när exakt den tiden som jag har angivit. Och då kan man ju undra om det har varit så slumpat att jag har gissat mig till att det skulle bli det resultatet. Jag avsaknade av två viktiga parametrar, nämligen tid och avstånd. För det hade jag ju naturligtvis inte när polisen frågade mig i förhör när jag lämnade Vistrus. Men högsta domstolen konstaterade i alla fall utifrån det inlämnade beviset att mina tidsangivelser var rimliga. Tror jag kan lämna den 14:e där då. Och då är det den 15:e. Då kom jag hem till Ingrid Engberg på... Ska du behöva mer vatten? Vi kanske kan släcka ner den där. Ja, jag är färdig. Jag är färdig med den. Vill ni återkomma till den? Nej, vi är färdiga med den. Om det inte är så att åklagaren försöker att göra det som den då handläggande åklagaren gjorde. Men i så fall ska vi återkomma till den naturligtvis. Men får ligga kvar där så får vi. Ja, det blir väl snarare en fråga senare i veckan eller nästa vecka. Men nu var det torsdag och du hade kommit fram till Ingrid Engberg. Ja. Och... jag hade väl mer än ett skäl att stanna till hos Ingrid. Men inget som var speciellt angeläget eller viktigt. Annat än att jag skulle lämna tillbaka. Jag hade haft ett litet förhållande, jag och Ingrid. Och under den tiden hade jag haft hennes fars guldklocka. Men nu var det slut mellan oss. Så att den skulle jag lämna tillbaka. Sen tänkte jag väl att det var en lämplig plats att stanna och få ett lite morgonkaffe och kanske en dusch eller någonting också. Men där hände väl en ganska intressant snedstreck, helt ointressant sak. Men vi kan väl ta det också då. Därför att jag efter att jag har duschat när jag ska klä på mig, så jag har ett skavsår på vänster tå. Det är ett gammalt skavsår som aldrig någonsin har varit blödande, men däremot så var det lite varigt och det var väl ingen stor sak, men jag tyckte det var lite just då tokigt att dra på en strumpa rakt över det, så jag frågade bara om hon har någon plåst jag kan lägga på, och det har hon, och så gör jag det och så är den saken ur världen. Men senare så har ju då polisen, när de så att säga följer mina fotspår, också kommit till Ingrid Engberg. Och de är väl lite mer intresserade över om jag har några skador som kan relateras till den här våldsamma händelsen i Karlamark. Och det är väl inget fel på det. Och Ingrid Engberg drar sig då till minnes att jag har frågat efter ett plåster. Och det är väl helt rätt och riktigt då också. Men sen dyker det upp en handduk som jag lånade av Ingrid. Och på den har jag minsann lämnat blod. Och då blir det dramatik. Och jag vet inte hur det går till, men av någon anledning så tycker Ingrid Engberg att det här blodet på den här handduken kommer från det här skavsåret. Jag tror hon till och med har uttryckt sig som att det väller fram blod ur det här skavsåret. Vilket är helt felaktigt. Primeprime.se. Jag är väl lite irriterad över att man inte försöker att säkra, eller man säger, ja, säkra är väl kanske ett ord. Om man nu är så att man vill ha det på det viset.
genom att till exempel kontrollera mina skor. Herregud, har jag haft ett kraftigt sår på foten så i mina läderskor ska det väl vara omöjligt att få bort det blodet, antar jag. Men det har man aldrig brytt sig om att kontrollera. Däremot så har jag en förklaring till varför det finns blod på den här handduken. Och jag är ju inte sakkunnig på något sätt, men jag tror väl att jag kan väl säga min förklaring. Sen kanske vi kan behöva kalla en sakkunnig expert som kan berätta det också för er, om det ska behövas. Men jag vet inte om jag har en bild på det, men om ni föreställer att det här mönstret, det här blodmönstret på den här handduken är cirka 60-70 cm rakt streck, varav tre ganska tydliga punkter kan utläsas, och de, det är väl en i varje ända på det här strecket och en i exakta mitten. Och jag måste ju förklara åtminstone för mig själv hur det här har gått till. Och ja, om jag tar och så som jag gör när jag duschar, när jag har torkat färdigt mig så att säga, så brukar jag väl ta handduken lite grann så här som ett tjockt rep, om man säger så. Va? Och sen torkar jag ryggen så och så. Eller smalbenet så och så. Och är det så att jag då har en någon sårskorpa, någon finne eller någonting sånt där, så är det väl lätt hänt att jag river upp den med handduken, drar ett rakt streck, drar tillbaka och så längst ut i andra änden. Då lämnar jag exakt ett sånt här mönster på handduken. Och jag tror nog att jag kan upprepa den manövern om och om igen och få exakt samma mönster. Men jag tror att jag svårligen skulle kunna skapa det mönstret genom att ha ett blödande sår på foten där blodet väller fram, där jag vandrar runt på en handduk och lämnar ett sånt mönster. Så även om frågan går lite isär hur det här blodet har uppstått på handduken, så jag har ingenting att dölja. Om jag hade haft ett blödande skavsår eller ett blödande sår på foten, då hade jag väl inte förnekat det heller. Vad är det för märkligt med det? Men nu var det inte så. Och det är väl därför som det blir diskussion, för att jag inte håller med om den slutsatsen som de har dragit av det här. Men den är väl inlämnad till SKL och man har konstaterat att det är mitt blod på den. Och det förnekar jag inte på något sätt. Ursäkta mig. Men då lämnar jag Ingrid och fortsätter min resa söderut. Och meningen är ju då att jag ska träffa Elvi. För att lämna över hennes bil helt enkelt. Med de här nepalesiska produkterna som bilen fortfarande är lastad med. Och aldrig har blivit urlastade av. Och jag tror vi under resans gång bestämmer oss för att vi ska träffas vid Örebro på något Eurostop-aktigt ställe, kanske till och med heter Eurostop, och dit anlände jag långt före henne, åtminstone ett par timmar före. Och där väntar jag på henne. Det som är intressant, tycker jag i alla fall, det är ju det att medan jag väntar på henne, så jag reflekterar väl över dels att där nere är det ju ett helt annat klimat än Norrland. Det är ju sommar nästan, det är sommar, det är soligt, det är blå himmel och varmt och så här, och så som det är nu där nere skulle jag tro. Den här bilen, Elvis bil, den kommer ju från Norrland, så den är ju lite vägsmutsig helt enkelt. Men alla andra har ju tvättat sina bilar den här dagen. Så medan jag står där, så det är ju en stor tvätthall här. En sån här, man kör in och så tvättas bilen, så kör man ut på andra sidan. Så då bestämmer jag för att tvätta av åtminstone på utsidan hennes bil.
När man kör ut ur den här tvätthallen så finns det en stor dammsugare där. Då kan man stoppa i en 5 krona. Och så kan man även städa den invändigt. Men det avstod jag ifrån. Jag vet inte varför jag gjorde det. Av lathet kanske. Eller för att bilen var lastad. Med, så då var vi kanske... Frågan var väl lite tidigt väckt. Att städa i bilen. Däremot ska man väl reflektera över att jag kanske borde ha gjort det om jag hade något att dölja. Men det gjorde jag som sagt inte. Och det hade jag som sagt inte. Då kommer Elvi upp i alla fall och vi ja, träffas, pratar, jag tror vi käkar lunch tillsammans. Och vi bestämmer oss för att hon tar över sin bil med sina grejer. Och jag tar över hennes bil som hon har hyrt på Berras i Stockholm. Och kör, jag ska ju till Stockholm, så jag kör den till Stockholm och lämnar den till uthyraren i Stockholm. Och i Stockholm så träffar jag då Li. Och nu har jag hennes nycklar med mig. Och då läser vi den här frågan en gång för alla. Jag vet inte om jag ska fortsätta längre. Jag kan fortsätta ända fram till idag om det ska vara. Men... hur långt fram vill åklagaren ha berättat? Ja, Thomas tycker jag ska fortsätta lite till. Så då gör jag kan det. Fråga åklagaren också. Ja, jag tycker också det. Fram till genom England. Ja. Tills jag grips? Ja. Okej. Då ska vi se. Då är vi i Stockholm här och det är... sen eftermiddag den 15:e då. Nu ska jag hosta, ursäkta. Kan jag göra en sån där? Nej, jag vet inte. Jag kan ta en sån. Säg till om det är jobbigt. Och nej, det går bra. Paus. För mig går det bra om det är okej för er. Jag är... Säg till när vi behöver paus. Ja. Så då är jag kvar i Stockholm och umgås väl mest med... Li och min far. Fram till lördagen, söndag morgon i stort sett. Det händer väl ingenting särskilt de här dagarna som jag reflekterar över. Jag vet att jag har någon telefonkontakt med Magnus så länge jag är kvar i Stockholm. Men jag håller väl på att släppa honom mer och mer så att säga. Nu är en host på gång igen. Ja. Så jag har ingenting att tillägga med där, utan det är då söndagen då åker jag vidare. Jag har ju också en agenda. Jag har ju också lite planer. Jag har väl många planer kan jag säga. Och det är väl någonting som jag alltid har. Men min huvudagenda, den som så att säga som jag är helt upptagen av mer än någonting annat, det är ju det här nätverksbyggandet som jag håller på med. För att vi hade ju en situation i Sverige som innebar att den här marknaden när det gäller spel, alltså spel på lotterier och bingo och tips och allt det här som normalt sett har varit skyddat och monopoliserat av staten kom ut på internet
mer och mer. Och i och med det så fanns det ju en säljform som kallas för multi-level marketing, nätverksmarknadsföring. Något som många som inte är insatta i drar likhetstecken med pyramidspel. Och det var jag, kan jag säga, fascinerad av. Kanske inte så mycket just produkten i sig, men själva multi-level marketing. Sen var ju produkten när det gäller just spel och så vidare högintressant, eftersom det är en av de mest lukrativa produkter som man överhuvudtaget kan ha om man inte ska syssla med knark och vapen och sånt här. Så det var väldigt intressant. Men jag hade ju en tidigare erfarenhet som gjorde att jag hade lärt mig väldigt mycket om hur man bygger nätverk på ett väldigt effektivt sätt. Och jag ska inte vara långrandig i det här, men min slutsats var i alla fall den, och den anser jag än idag är helt riktig. Min slutsats var att för att kunna bygga ett effektivt nätverk så måste du ha en idé som är duplicerbar i alla led. Det vill säga, du kan inte ha kontroll över ett nätverk längre bort än kanske tredje, fjärde, femte hand. Medan ett nätverk måste sträcka sig hundratals, kanske tusentals led. Jag hade själv byggt innan dess nätverk som sträckte sig i hundratals och till och med tusentals led. Men det som händer i de här nätverken, det har man ingen som helst kontroll över om man inte sätter igång det på rätt sätt från början. Och min idé då var ju att göra det så här så enkelt som möjligt, så att en taxichaufför i Brasilien ska kunna duplicera det här. Alltså då måste det vara väldigt... Och det tyckte jag att jag hade koll på. Det här vill jag ju göra främst i England. Och jag hade ju varit till England, jag kan väl säga, inom den 12 månaders perioden som var fram till dess, så hade jag varit i England uppåt en 15 gånger. Någon kanske kan överbevisa mig och konstatera att det bara var 12, men det spelar inte så stor roll. Så att jag skulle till England var inte så konstigt eller märkligt. Det finns dessutom minst två sparade e-mails, ett till Li Lindström och ett till Annette Ek. Den här resan till England kommer på tal, och de är ju daterade, ja, långt före påskhelgen. Och anledningen till att jag nämner det här, det är ju för att man... Ursäkta. Man vill ju att det ska framstå som att min resa till England var en flykt ur landet. Jag tror jag hörde det senast igår på någon nyhetsinslag, att jag flydde landet. Men det stämmer alltså inte. Men då lämnar jag som sagt Stockholm den från i söndagen. Måste vara den 18, va? Jag kan väl säga, parallellt med det här, det är ändå viktigt att säga det, parallellt med det här så pågår det en massa saker som jag inte har aning om. Magnus Wiklund kör ett jävla dubbelspel där han håller på att övertyga Håkan om att jag ska begå brott mot de här bröderna. Varför han gör det, det kan jag ju spekulera i, men av någon anledning så vill han ju få Håkan att tro det här. Möjligen, troligen, för att han vill ha den här kakan för sig själv. Möjligen, troligen, för att han inte vill ha med Håkan. Och som sagt, hela den här historien som även vid det här laget är, vad heter den? Officiell, det har ju hänt. Den är jag helt ovetande som. Nej, 17.
ta gärna en paus när det passar i alla fall. Sen då åker jag alltså vidare från Stockholm till i första hand Småland. Gislaved. Hälsa på min bror och min mor. Stanna några dagar. Släpa på en jäkla laptop som inte gör mig någon nytta längre. Så den säljer jag till min bror. Lämnar Småland. Ganska säker på att det är på torsdagen. Kan vara på onsdagen. Nej, det är på onsdagen. Det är på onsdagen. Åker vidare ner mot Köpenhamn. Jag tänker jag ska ta bussen från Köpenhamn till London. Men jag trodde faktiskt man kunde kliva på en buss och köpa en biljett, men det kan man tydligen inte göra. Så jag får en biljett till Amsterdam och där är det meningen att jag ska köpa en ny biljett då. Så då kommer jag fram till Amsterdam. Nu måste jag tänka efter. Det måste vara torsdag som jag kommer fram till Amsterdam. Ja. Ja just det, sent på kvällen är det. Så är det. Sent på kvällen kommer jag fram till Amsterdam. Och jag är inte riktigt säker på varför jag inte får en buss direkt till London där och då. Möjligen att det var fullsatt. Eller möjligen för att jag inte var snabb nog. Men jag blir kvar i Amsterdam. Över natten. Det var väl lite oplanerat. Men inte så att det stör på något sätt. Ligger och vilar på en bänk. Ska jag säga. Kanske 800 meter från järnvägsstationen. Det här är inte centralstationen i Amsterdam, utan det här är Amstelstationen. Det är därifrån bussarna går. Jag ligger och slumrar till lite grann där. Jag har min väska som huvudkudde. Och det är faktiskt rånad, bestulen. Någon jäkel kommer fram och bara sliter tag i väskan och springer iväg. Och hoppar in i en bil och kör iväg. Och jag kan se 300-400 meter längre ner på gatan hur de slänger ut mina grejer och behåller det som var intressant. Det var väl ingen större förlust i sak. Det var väl egentligen bara telefonen som jag blev av med där. Som jag tyckte var en förlust. Tror inte det var. Men jag hade några pengar där också. Så är det nog. För jag vet att jag skrev ett e-mail till en bekant i London. Det var henne jag skulle till i första hand. Rina Rai som hon heter. Och berättade det här för henne. Att jag fan, jag blev rånad. Kan du skicka över åtminstone 50 pund så jag kommer över till London? Och det gör hon. Den här uppgiften är intressant egentligen för att åtminstone så bekräftar hon väl att vi har haft den här diskussionen där och då. Och den är intressant också därför att det har ju hållits ett förhör med Rina Rai om det här. Och där i det förhöret bekräftar hon det här. Medans förhöret i sig då har undanhållits mig och inte dykt upp för en många år senare. Men nu har vi det i alla fall. Så vi, jag vet inte om det ska vid något tillfälle redovisas. Var är jag nu någonstans? Tack för din närvaro.
Ja, jag befinner mig väl i Amsterdam fortfarande då. Ja, just det. Mitt simkort, mina simkort. Det har ju varit diskussion om det också. Och så här var det. Jag hade två simkort. Ett som jag brukar använda när jag var i England. Och ett som jag brukar använda när jag var i Sverige. Under resans gång, alltså när jag sitter på bussen, förmodligen i någonstans Tyskland eller något sånt, så passar jag på att byta de här två simkorten. Det vill säga, jag plockar ut det svenska simkortet som inte har något, vad heter det, någon uppgift längre. Och jag ska ta ut det engelska simkortet som jag har i min plånbok, i myntinkastet. Men då precis när jag ska ta ut det engelska simkortet, så passen kommer jag ihåg. Jag har inte kvar det engelska. Jag har ju lånat ut den till Kevin, en bekant. Ja, nu hörde inte jag det. Ursäkta, vad var det som inte hördes? Det här var så, vad var det som hände precis då? Ja, när jag ska ta ut det engelska simkortet ur portmonnän, ur plånboken, då påminns jag att jag har ju inte det kortet där. Det har jag ju lånat ut till en bekant, Kevin. Som han har använt när han är i England. Så då stoppar jag bara ner det svenska i myntinkastet, för då åtminstone den på rätt plats. Och då är alltså telefonen, när den stjäls, tom. Den har inget simkort i sig. Det här har ju, tycker jag, ingen som helst betydelse eller mening. Men om det, jag vet inte vad man vill liksom säga med det här, men min telefon har ju inget som helst bevisvärde, vad jag kan förstå, i sig, så att säga. Om man inte, ja, den hade ju faktiskt inte ens fotografifunktion, men jag tänkte, om det fanns bilder på den, så den har inget bevisvärde. Den är borta och det har ingen större betydelse om jag har slängt den eller tappat den eller sålt den eller om den är stulen eller vad sjutton som har hänt. Däremot att jag har kvar simkortet, det kan väl ha ett visst värde. Men jag har ju aldrig någonsin förnekat att det är mitt nummer det är frågan om. Så jag lämnar det där. Men sen blir det väl lite dramatik då, där nere i London. Eller förlåt, nu är jag i Amsterdam. Därför att jag sätter mig på ett internetcafé. Det här måste ju vara sent på fredagskvällen. Ja, om det inte är fredag natt, så är det en bättre benämning på det. Sätter jag mig på ett internetcafé och ja, läser lite grann om vad som händer i världen. Och då får jag den här nyheten om den här, vad som har hänt i Kalamark. Får jag reda på det. Och jag kommer inte ihåg exakt hur och när jag började inse att det här är faktiskt de här bröderna som jag var sålde ett kassaskåp till. Men det kommer väl ganska snart, står det klart för mig, att det är det är frågan om. Men sen blir det en ny jäkla när jag inser att Håkan sitter anhållen för det här. Eller han är inte ens anhållen längre, han är släppt. Nej, vänta nu, var 17 är jag någonstans? Nej, alltså alla de här bilderna, de kommer ju till mig, men vad heter det? Stegvis. Jag blandar ihop lite grann när jag får informationen och så vidare. Men nu är jag helt ute och cyklar. Jag är kvar den 16. Det är därför. Det här är en vecka senare. Ursäkta mig. Eller hur? Det är ingen som håller med. Nej, nu är inte jag med.
Vill du rätta dig så rätta hela vägen. Jo, men jag måste ju rätta mig därför att jag det här som har hänt i Karlamark, det har hänt en vecka innan. Det är därför. Ja, så kring den 20:e någonstans, 23:e, 24:e måste jag göra när jag är i Amsterdam. 24:e måste det vara, ja. Så är det. Då stämmer allting mycket bättre. För det står ju klart för mig att det är Håkan som har gjort det här. Då var jag väldigt övertygad om det. Nu är jag helt övertygad om att han inte har gjort det. Men problemet var ju att det var mig de eftersökte. Och polisens presstalesman hade väl yttrat sig att det är jag som har gjort det. Saken är klar. De var så säkra man kan bli över det. Vad som gjorde dem så säkra var ju framförallt att de hade säkrat spår i Karlamark som skulle binda mig till det här. Att jag skulle få det väldigt svårt att förklara vad jag hade gjort i Karlamark. Och jag försökte väl att själv föreställa mig hur är det möjligt att de har spår efter mig i Karlamark. Och är det så att den där jäkla Håkan har skylt det här på mig? Och är det så att den där jäkla Håkan har haft med sig någonting till Karlamark? Någonting som har spår av mig, fingeravtryck, DNA. Är det så jäkligt? Det var väl ungefär så jag tänkte då. Jag har väl förstått långt senare, många år senare, att jag faktiskt då befann mig lite grann i vad ska man kalla det för, chock. Överlevnadsmod kanske, jag vet inte. Om jag agerade på bästa sätt. Jag står för det jag har gjort. Jag har inga problem med det, men om jag kunde ha gjort någonting annorlunda, bättre, mer förståndigt och förnuftigt. Kanske. Frågan är väl i och för sig ganska så oviktig just nu, men jag har funderat på det i alla fall. Men jag bestämde mig i alla fall då för att hålla mig undan från den här utredningen och avvakta och se vad som händer. Väl medveten om att jag är sökt av polisen i Sverige. Så jag åker över till London. Rina skickar de här pengarna till mig i alla fall. Jag åker över till London och väl där så försöker jag få kontakt med Rina. Jag har hennes hemnummer. Jag har aldrig varit hem till henne. Hon bor i Greenwich någonstans, men jag vet inte exakt var. Men jag får ingen kontakt med henne. Och det kan väl bero på att hon helt enkelt inte vill ha kontakt med mig nu. Med tanke på att polisen söker mig. Det är möjligt. Men från och med där och då så lever jag ju ett liv som är, ska man säga, på flykt. Lite utmanande på många sätt och vis. Och det handlar väl mest om att försöka och anpassa sig till den situationen helt enkelt. Så ja, jag vet inte om jag är världsmästare på det just, men min
tanke är väl att jag måste ju åtminstone dag för dag så att säga ha någonstans att sova, ha någonstans att ha mat i magen, och det är sådana lite grundläggande behov, de måste ju lösas. Så det tar väl tag innan jag kommer igång med det här. Jag hade väl någon trevare på att jag skulle följa med någon bygggäng upp till Manchester, men jag tyckte själv inte det var så intressant. Det kändes lite grann som att jag skulle hamna i hur askan i elden nästan. Så jag söker mer något etablerat jobb, någonting som jag kan klara av. Och det, jag är ju kock, jag har jobbat som kock i herrans många år, så att där vet jag ju att där kan jag ju definitivt klara mig. Så jag söker jobb som kock helt enkelt. Och gärna med vad heter det? Ja, skitsaksamma vad det heter på engelska, men det innebär ju att man har ett boende med i anställningen så att säga. Så det är ett sånt jobb jag söker i första hand. Jag hittar ett, inte i London i och för sig, utan i Cornwall. Men det verkar intressant, så då tar jag det jobbet. Och då måste jag ju... Ursäkta. Då måste jag ju ta mig ner till Cornwall helt enkelt. Och det är inte så jäkla lätt när man lever på de marginalerna som jag gjorde då. Så jag bestämmer för att lyfta ner helt enkelt till Cornwall. Och det är inte heller lätt kan jag säga. Inte från London i alla fall. Så jag tar i alla fall något pendeltåg åtminstone ut i stadskärnan ner till södra Surrey. Fasen heter det här? Sutton. Sutton tror jag det heter. Och därifrån så går jag väl ut på de här stora jäkla motorvägarna. Men det är ju naivt att tro att det ska vara bra. Men som tur då, så det är en kille som stannar och frågar vart jag ska. Jag säger jag ska ner till Cornwall. Jag säger inte fan kan du lyfta ner dit, för det finns en chans. Men han är en sån här, vad heter det, vägens ängel eller vad man ska kalla det. Han kör mig till Paddington Station och köper en biljett åt mig helt enkelt. Så jag kommer till Cornwall och ja, börjar jobba där. Jag är väl där ett par veckor. Och under tiden så håller jag mig då uppdaterad med den här händelsen naturligtvis. Och vill framförallt, jag vill ju ha information, vad är det som händer. Tydligen så har tingsrätten i Luleå utsett en försvarare åt mig. Och på något sätt så har jag väl fått igenom min vad heter det, min vilja i det. Så att de ändrar sig efter det och utser Anders Karlsson. Det kan väl inte ha gjorts på något annat sätt än att det är någonting som jag har velat. Så han blir utsedd som min försvarare när jag är efterlyst och häktad i min frånvaro. Så vi har väl viss kontakt, jag och Anders. Efter två veckor, i ungefär två veckor, även om det är tre, men cirka. I Cornwall så... Jag kan inte vara kvar där, därför att de som har det här, de som har anställt mig, de vill registrera mig helt enkelt. De vill att jag ska ner till Arbetsförmedlingen och ordna med arbetstillstånd helt enkelt. Ja. Och det förstår jag att det går ju inte, och det kommer jag ju inte få. Jag är ju efterlyst av Interpol. Så att då lämnar jag Cornwall. Då har jag fått en cykel av dem i alla fall, så då kan jag väl cykla runt lite grann. Jag har haft lite kontakt med Lee också under den här tiden. Och hon har nämnt vid något tillfälle där att hon kommer vara på Irland några veckor fram i tiden. Så lite löst så kommer vi överens om att träffas där. Så då är jag på väg till Irland från Cornwall på en cykel. Och jag kommer till Swansea i Wales.
Därifrån går båtarna till Irland. När jag ska kliva på båten så förstår jag att det finns inte en chans att jag kommer på den här båten utan att bli gripen. De har tydligen ovanligt hård kontroll mellan England och Irland. Det är inte som mellan Danmark och Sverige på något sätt. Så då får jag avstå från det. Och bli kvar i Swansea helt enkelt. Börja jobba på en pub där. Ordnar ett boende. Lever ett liv som, ja, ska jag säga. De som jag träffar där, de har naturligtvis ingen aning om det här. Det blir som en chock för dem. När bubblan spricker så att säga. Och jag har väl, jag vet inte vad jag har för planer. Om jag har ens några planer. Men det handlar väl lite grann om att försöka att bygga upp en kassa. Och försöka liksom avvakta och se vad händer. Försöka få fram någonting vettigt med Anders Karlsson. Finns det någon möjlighet att jag liksom kan avskrivas från det här eller... Men det är ju tvärtom. Det blir bara mer och mer intensivt. Det är mig de ska ha fast. Det är jag som är... Det är mördarjakt som pågår. Alltså det... Ja, jag kan väl säga... Det är väl ungefär där det här slutar. Jag har väl viss kontakt med Sverige då via en sån här... Ett internetcafé i Swansea. Och på det viset så... Det är väl engelska polisen som inser att det kanske finns en möjlighet att det dyker upp där en gång till då. Och det gör jag. Och då grips jag. Sen börjar nästa historia. Jag tror vi stannar där. Jag höll på en timme. Det var ganska lagom att ta en kortare paus där en åklagare får ställa frågor. Vi tar en kvart. Precis.